Och nu har Moderaterna börjat mumla om, jag är inte mer än mumla får man säga, om Sverigedemokratssamarbete. Och det gör man för att man vill ta makten oavsett om man blir största block eller inte. Lyssna på vad de säger nu. Jag har sagt att jag tycker egentligen inte om blockpolitik, jag tycker den är fördummande. Vi måste ha mer samarbete över blockgränserna och lösa det som behöver lösas för Sverige. De säger att de vill ha kvar blockpolitiken och då kan jag inte göra någonting åt det. Före förra valet så sa de låt det största blocket då få regera. Och då avgick Fredrik Reinfeldt, vi var det största blocket. Sen röstade de ändå ner budgeten med Sverigedemokraterna, men vi har regerat under 4 år. Och vi har gjort en vändning som Anna beskriver. Nu! Nu säger de så här, att vi ska regera också om vi blir det mindre blocket. Och så förväntar de sig att då ska socialdemokratin komma springande och rädda dem så att inte Sverigedemokraterna ska få inflytande. Alltså någon jäkla ordning får det faktiskt vara. Så mitt besked till dem är att det kan de glömma. Det scenariot kan de glömma.